Hallå och välkommen till Läsläxan nivå 6. Den här boken är ju den du har läst den här veckan. Och jag skulle vilja att dels att du läser den. När du läser den så vill jag att du stryker under de orden som du tycker är lite svåra i den. Och träna lite extra på dem. Men även, vänd ut och in på pappret. Och när du har vänt ut och in på pappret, eller bakfram, då vill jag att du skriver, vad skulle du göra om du hade en magisk halsduk? Skriv några meningar, kanske måla en bild till, men vad skulle du göra om du hade en magisk halsduk?